Jag har diabetes och fick sår på foten. Både tå och häl som värkte fruktansvärt. I januari så sa läkaren, det går nog inte det här. Så då skulle hon ta av benet. Vi kan klara knät, men då kanske vi får göra om det igen. Och då sa jag nej tack. Gör ordentligt med detsamma. Och med det visste jag ju inte vad jag menade egentligen. Jag menar så här ner. Konstigt nog så blev jag inte panikslagen faktiskt. Men när jag sen kom upp från operationen så kände jag mig jättebra. Jag måste ju veta. Så jag tog ner handen försiktigt så här. Under täcket. Fan vad kort. Tänkte jag. Ja, då får vi ta det då. Jag har amputerat högerbenet. Foten där. Alltså ska man säga halva foten ungefär. Alla tårna och en bit av själva foten då. Och det gjorde jag 2007. Det berodde egentligen på att jag hade ett litet skavsår på en tå där som inte läkte. Och så fick man amputera tån då. Inte trodde jag att jag skulle ha protes och operera bort benet efter 90 år. Va? Det kunde jag inte drömma om. Det kunde jag inte drömma om. Och jag tycker i alla fall att jag har aldrig en gång varit ledsen. Nej, jag tycker jag har tagit tagen. Bra vet du, och jag har ju blivit starkare och klarat mig på toaletten. Och jag hade varit orolig innan då. Jag såg hur foten blev rödare och rödare. Och jag förstod på dem som undersökte mig och gjorde röntgen och sådär då att det var faktiskt allvarligt, alltså att det var bråttom nu. Så när jag väl kom in då och skulle amputera benet så kände jag det mer som en lättnad, alltså egentligen. Och jag var inte beredd på att det skulle gå så fort, för när jag kom in så sa läkaren, har du tid Tommy så ringer vi ner och kollar så kan vi amputera imorgon. Ja, tack så jag. Och själva amputationen sen gick väldigt bra. Inte det minsta ont. Och ingenting under läktiden sen. Så det har de klarat fantastiskt bra. Jag har inte varit rädd och inte ledsen. Konstigt nog har jag varit så stark. Och jag, när man har så ont så är man ju så hemskt tacksam att man slipper värken. Så det gör allt har gått jättebra. Ja, det har gått väldigt bra faktiskt. Jag använder ju inte mitt ben, nej. För att då är det så svårt när man ska gå på toaletten, för man kan inte vända sig ordentligt och så. Och jag klarar mig väldigt bra med ett ben. Så lite kont. Hylsa först, ja. Och sen har jag en liten strumpa utanpå. Och sen tar jag på benet på morgonen. Och sen har jag det hela dagen ända till jag, nästan till jag lägger mig. Men ibland brukar det skava lite då. Måste ju ta av det och vara utan ett tag. Men det är så skönt att ha två ben när man går på toaletten. Jag amputerades den 7 juli. Och sen fick jag min protes någon gång i slutet av augusti. Tror jag. Och det gjorde ju den berömde Paul som de har här uppe, som ni säkert har träffat innan. Jättebra. Helt fantastiska. Och vi var lika glada både han och jag när jag tog mitt första steg där hos honom. Från garaget upp till markplan, 15 trappsteg. Och från markplan upp till ytterdörren så har jag ytterligare 15 trappsteg. Och från in i lägenheten har jag ytterligare 15 trappsteg upp till mitt sovrum. Så det var ju väldigt motigt i början och vi var ju bekymrade om vi skulle behöva flytta och så här då.
Men nu inser jag att det är bara en fördel. För jag får ju jättefin vardagsmotion. Varje morgon så travar jag 15 trappsteg ner till köket. Är det fint för er och bra så går jag ut och hämtar tidningen. 15 trappsteg ner till och tillbaka igen. Och så springer jag upp och ner ett par gånger på dagen. Så att det, så länge man klarar det så är det bara bra. Jag tycker väldigt mycket om att titta på kläder. Så. Men det är väldigt tråkigt att köpa. Jag köper ställan. Det blir ju mest att man köper en överdel eller någonting. När jag är ute så har jag jeans när jag åker iväg. Rullar upp det och så sitter så här. För jag skäms inte för att jag inte har något ben. Sen har vi en sommarstuga utåt Gränna. Ligger väldigt fint med utsikt över Vättern och Visingsö. Och där bor vi då från maj och fram till september ungefär. När jag ska ut i markerna så går jag med två kryckor. Och så har jag en rollator också om jag ska ut och måla eller sådär grejer. Då. Jag är lite försiktig med motsågen än. Det går ju inte att bli deprimerad. Och då har jag pratat med väldigt många och när de känner sig så här att jag har ju alltid min bordskant. Försök att inte komma under bordskanten. För då är det så svårt att komma upp. En bra sak med som är jättebra. Och det är min kära fru som har sytt in dragkedja i benet, byxbenet. Ända ner från och ända upp. Och jag tar ju av mig protesen någon gång mitt på dagen sådär. Och vilar mig lite och det får torka upp och sådär. Jättesmidigt bara dra upp det här och ner igen.